Välkommen till podden Lev ditt drömliv med mig, John Andreas, gentleman's coach, livsgiftecoach, peppare, motivatör, inspiratör. Och med mig, Erik Olsson, hälso- och äventyrscoach vid Two Strong Arms, upptäck din urkraft. Poddens syfte är att motivera och inspirera dig till att våga ta de avgörande stegen för att uppnå just ditt drömliv. Vi lyfter livsfrågor, optimal hälsa och äkta rörelseglädje. Vi spelar in vår podcast på kontorshotellet Entreprenörsgata i centrala Göteborg. Dagens fantastiska tema är: hur har 2020 varit och vad kommer hända 2021? Precis, så idag pratar vi helt enkelt om det gångna året, va? För det har hänt väldigt mycket och vi kommer ju i det här delvis prata lite om oss själva, vad som har hänt faktiskt. Vi startar ju podden här i januari och du, Jonna, du nämnde ju precis när vi kom in till stugan där vi sitter här idag ute på landet då, att det var ett år sedan som vi faktiskt var här och spelade in vårt första podcastavsnitt. Och vi hade ingen aning om hur vi skulle göra. Vi hade ingen aning, jag höll på att mixtra med micken där liksom. Vi satt vid soffan här borta och höll på att tänka ut hur ska allting funka, hur ska det hänga ihop, hur spelar man in en jingle överhuvudtaget. Lite så. Ja, det var fantastiskt, så att det har varit ett fantastiskt år. Har du lyckats med dina mål som du hade under 2020? Alltså jag har ju tänkt på det här en hel del faktiskt senaste dagen också. Eller jag ska säga så här för ni som lyssnar också på den här podden såklart, att det jag brukar göra, det är slutet av varje år så här i mellandagarna att dra mig undan eller åka iväg någonstans. Jag kommer ihåg förra året eller året dessförinnan, så satt jag på så här Clarion Post Hotel mitt i stan och hade så här 3 dagar när jag bara gick igenom alla mina mål och vad jag ville åstadkomma för 2020, alla de här grejerna. Och tittade på det då. Sen ska jag säga så här att 2020, tror jag att många som lyssnar här också och tar del av podden kanske håller med om att det inte riktigt blev som man har tänkt, vet. För det var ju viss pandemi, va. Så ja, alltså ärligt talat, ja skulle jag säga, mina mål. För jag hade ett antal mål om att jag skulle delta i olika lopp och det skulle hända olika saker. Jag skulle ha nått en viss nivå i verksamheten och det är inte riktigt blivit så faktiskt. Och mycket har ju hänt, va. Jag vet att flera i med pandemin då, för det var ju pandemin som har ställt till väldigt mycket. Och även om man kanske inte är drabbad själv, att man har fått själva covid eller coronaviruset, så är det ju mycket med verksamheter och affärer och grejer. Det, liksom, allting har ju sett annorlunda ut under det här året. Inställda resor, man har inte kunnat träffa folk som man kanske har tänkt, man har inte kunnat vara ute i olika sammanhang, så det är väldigt, väldigt olika sådär, va. Så det är liksom min ingångspunkt. Men innan jag lämnar ordet här då, så också att jag kommer ihåg i januari, i början av det här året, att det fanns som en himla stark glöd liksom, bland annat med dem jag arbetade med. Många som kände så här, 2020, det kommer bli året då den stora genombrotten sker. Det var den känslan vi gillade det här året. Så jag bara, pang, jag vet inte vad som hände. Men det var lite så ingångsvärdet som jag har. Så jag kommer dela lite mer så här. Men hur började ditt år då, John Andreas? Hur det började? Ja, men hur det började, vad var du någonstans? Gick tankarna, tankarna var ju att, då hade jag ju i oktober innan året började, så gick jag ju all in med det jag sysslar med idag. Då började jag satsa på, då lade jag mitt elkonsultarbete och elarbete också. Och gick all in i coachingen. För jag hade jobbat parallellt med detta då. Så då sa jag, nu ska jag gå all in i oktober. Bam! Och så kom ju, så träffades du och jag och så bestämde vi oss för att göra en podd. Så vi bestämde oss för att göra podden här nu 2020. Vi skulle göra ett år och vi har lyckats med det. Så vi lyckats med ett mål 2020. Har vi satt med det liksom. Så det har vi gjort tillsammans. Jättefint. Och mitt 2020 har ju varit väldigt, väldigt omvälvande. Det måste jag ju säga. Det har ju hänt otroligt mycket i mitt liv liksom. Och jag hittade, det blev en ny genre som jag har kommit på. Ja, vad är det för genre då? Ja, det är peppar. Jag har blivit peppare. Ja, vad gör man då? Ja, man peppar folk som vill ha, behöver ha uppmuntran, glädje, kärlek, frihet. Beroende på vad det är för tema man vill bli peppad i liksom. Så jag har gjort över 200 peppvideos i år, eller 2020 då.
Så alltså det är många, det är inte 5 liksom, det är 200. det är många. Och det är både privatpersoner, organisationer, bolag och hjälporganisationer liksom. Och senaste fick jag ju hoppa in och peppa lite i Musikhjälpen. Det var ju det sista jag gjorde här då, 2020. Så att det har hänt väldigt mycket och jag fick ju en spik uppåt tack vare detta liksom, och jag är tacksam för det och kunnat finnas där och kunna stötta folk och pusha dem liksom och finnas där som en glädje och även som pepp som jag har gjort. Du fick en spik. Vadå spik? Vad är det för något? Du hör ju spik, det är ju 200 peppvideos i en nisch som jag inte ens hade tänkt. Liksom det är ju inkomster, det är ju ett flöde, ett energiflöde. Och jag är väldigt tacksam för det, och för er som kanske är första gången ni lyssnar på podden liksom, och hade jag tänkt det här, nej, det var inte i min målbild att bli peppare. Jag visste bara att jag ville inspirera och motivera människor och hjälpa människor, och det har jag gjort med detta, med de här, tack vare de sociala medierna som finns, som jag inte ens ville arbeta med egentligen. Det är också en annan historia. Så jag lever ju på det jag gör. Mm. Så att jag har ju lyckats med den bedriften. Mm. Och sen har jag även, när man följer sitt syfte och man, sina mål, vad man vill, så öppnas andra dörrar. Det är ju det som är så är intressant. Så är det. Och jag har gjort 3 låtar i år. Mm. Också. Det är ditt liv, Brutal och Rätt ner i holken. Men vad är det för typ av musik då? Alla låtarna har ju olika genrer också. Ja, ja. Och det finns en anledning till det också. Men det ska jag inte gå in på här nu. Men det finns ett syfte bakom allting jag gör. Ja. Det finns en mening, precis, med allting. Det är ingenting som är bara taget ur luften. Utan så blev det. Och när vi pratar om mål så får vi tänka att ta i beaktande också att jag var ju... hade scenskräck. Jag ville aldrig sjunga. Jag skulle sjunga i 9:an. Mm. Jag backade ur. Så att min klasskamrat fick sjunga själv solo. Ja, och jag stod längst bak med maracas. Ja. Så här har jag övervunnit en rädsla, ett mål också. Genom att göra de här bitarna. Så att det kan man göra liksom. Och så mitt år 2020. Det har varit fantastiskt fint. Jag har bara positivt att säga. Från min egen verklighet så att säga. Precis. Jag kan att inspirera och motivera människor och fått mycket uppskattning för det. Och i den graden det har blivit var inte tanken. Jag ville bara hjälpa en människa, det var målet. Mm. Absolut, va? Men det är jättebra så, va? Och precis som du är inne på det här, för ens egen del och för det som skett där ute så. Jag nämnde ju där för egen del då, när vi började 2020, så var det bra pepp i det teamet jag arbetar med. För jag arbetar med olika projekt också då. Och med de teamet som jag hjälper till och coachar och tränar, så var det ju väldigt positiv stämning i början 2020. Vi jobbar ju med e-handel då och med testbaserad näring och grejer. Och då var vi en fas och sen blev det ju inte alls vad jag tänkte här tala. Så jag vill väl säga att kanske 2020 inte gick som planerat, men att det finns fantastiska lärdomar i 2020, så skulle jag väl uttrycka det. Nu det var ju som att det började 2020 positivt, sen hände någonting. Och mycket av det jag arbetar med föll ju bara bort så här. Det började liksom ramla ner, det föll av bordet så. Jag vet att jag hade planerat en resa till Austin, Texas, Paleo FX, en av världens största så här eventkonferenser inom så primal och hälsa och näring och träning och rörelse och såna här grejer. Där jag känner flera personer som deltar genom nätet då. Mm. Som jag aldrig träffat dem innan. Så bara, det vill jag gå på, det vill jag gå på. Dessutom affärspartners i det området. Bara, nej, men det blir inget av det, va. Och sen var det ju... Sen skulle jag med det som är Paleo-institutet och hjälpa till med löpcoaching. Det blir inget av det heller liksom. Så det är så många såna här saker som liksom bara fallit bort, va. Och... jag vet att vi har ju ett hus i Spanien. Och det här är ju podden Lev ditt drömliv då. Så hur lever man sitt drömliv? Mitt drömliv ingår i att vara i Spanien bland annat. Och träna och rörelse, äventyr. Det är ju det jag brinner för. Det blev ju ingenting av det heller när vi skulle åka ner tidigare. Men då tog jag det beslutet mitt i så här i coronapandemin. Nej, men jag drar till Spanien då. Skit i det. Jag drar i alla fall.
Och jag var ju där nere 3,5 månader. Så det, man kan ju tänka sig kanske att göra någonting varje dag hela tiden för att bygga mot dina mål. Där har vi ju värdet som jag ser det. Istället för att, åh oh shit, det kommer pandemi här och blir reaktiv. Mm. Och bara reagera på den och göra sitt bästa och kanske, jag vet inte, anpassa sig ut efter det. Men ta action då, ta action hela tiden. Mm. Mot dina mål va? Ja, det är ju jätteviktigt att ta de här stegen hela tiden. Och kanske plan B, plan A och plan B går i stöpet, då gäller det att ha en plan C. Mm. Och det är oftast där många fallerar, till exempel. Vi kan bara ta ett exempel, om du har träning då som mål då. 2021 här nu, att du kanske vill komma i form 2021. Eller om du kanske har ett affärsmål, det spelar ingen roll vilket mål du har. Så gäller det att titta på vilka instrument, vilka verktyg har jag till tillgå. Om vi ska nämna träning då, att jag vill träna för att hålla mig i en god vigör. Okej, då har jag ju, ja, vi säger jag gillar att gymma då. Mm. Men har jag bara gymmet, då är det lätt att stänga dem ner gymmet, vad har jag då? Ja, då behöver jag ju ha någonting mer. Då måste jag ju veta, okej, är gymmet stängt, då har jag en plan B. Mm. Jag har skogen, jag springer ut, springer i naturen. Jag tränar kung-fu. Jag dansar, jag springer, jag cyklar, jag simmar. Det finns ju så mycket med rörelse så att man inte låser sig bara vid en sak. För att målet är samma sak om du ska bygga en förmögenhet, vi säger. Mm. Titta på, okej, vilka strategier du har för att bygga en förmögenhet. Dina planer. Ja, plan A gick i stöpet. Ja, jag skulle satsa på aktier, då gick ut skogen. Ja, men titta på fonder, obligationer. Mm. Titta på kryptovalutor kanske, titta på fastigheter, titta på startat bolag. Ja, men det finns ju så många, så att man har många instrument och många olika verktyg för att nå sina mål, så att man inte låser sig fast vid en sak. Det är oftast det som är problemet, att man har bara låst sig fast vid en eller två, och när det blir shutdown, som pandemin då, corona, det händer ju grejer, då blir folk paralyserade för de har inte reservplaner. Jag tror det var. Jag kan göra en reflektion där innan. Jag har ju pratat en hel del i podden också, tror jag, om det faktumet att jag springer mycket shorts nu för tiden, och mitt i december och så här. Vilket jag då väldigt gillar. Men det är ju ingenting som uppstått av en slump helt och hållet. Då. För jag vet att när jag var i Spanien här nu, jag gjorde det innan förra året också, men verkligen när jag var i Spanien, cyklar mycket. Det är varmt, det är 30 grader i sol. Bara, wow, bam, bam, bam. Jag bara kör 10 mil om dagen så här och... Jag tror jag fick ihop 300-600 mil eller någonting på de här månaderna. Okej, wow liksom. Men där är det ju lätt på något sätt. För det är ju sol och det är varmt och så här. Okej, då kan man vara proaktiv och se ut och träna då. Men när man är i december och det är mörkt och det är lite murrigt. Är man på västkusten som i söndags här, det ösregnar och det är motvind. Alltså är man jättepepp på att ge sig ut då? De flesta är det inte, tror jag. Det jag kände när jag var i Spanien var att, ja, men hur kan jag använda Sverige? Hur kan jag använda landet Sverige? Så att det främjar mina mål proaktivt när det gäller träning och hälsa då. Okej, hur kan jag göra liksom? Hur kan jag undvika att hamna i Sverige och det känns så här murrigt och mörkt och jag vill hellre vara hemma och det blir ingenting? Jo, men du gör så här. Jag tar av mig kläderna. Och så springer jag shorts liksom. Det är jättebra. Aha, vadå? För använder jag i Sverige? Okej, det är kallt och regnar. Hur kan jag... känna glädjen i det då? Jo, men om jag springer i shorts och det regnar och smattrar över hela kroppen så här, känner mig fräsch, jag vaknar, en reboot av hjärnan. Ja, men det kan jag. Jag kan använda landet Sverige och det de har att erbjuda. För här är det 30 grader liksom. Och så kommer jag ut. Och nu har jag ju kört det här ett tag. Det funkar alldeles utmärkt. Det är fantastiskt. Jag springer här i skogarna och folk undrar och ställer frågor och tittar och tror jag är tokig liksom. Och dessutom, min bror har ju hakat på det här nu, så vi är två stycken som springer. Och det är minusgrader ibland va. Så vad innebär det här då, tänker jag? Jo, men det är ju att vara proaktiv. Eller hur? Som om det är aktier, fonder eller vad som helst. Jag har ett inslag, jag handlar bara med, jag vet inte, jag liksom krypto, eller jag har bara aktier. Bara guld. Jag har bara guld. Jag har bara guld, all in, bara guld, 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 guld. Ja, men det diversifiera. Eller hur? Mm. Ta tag i andra resurser. Vad finns det mer liksom? Var öppen, för det kommer hända en pandemi. Ja, absolut. Det kommer komma fler kanske. Ja, vi vet ju ingenting. Mm. Så. Nej, men det är ju intressant. Det är ju det. Så, har du några 2021-mål då? Ja, bra där. För bra återkoppling så. Där är John Andreas också. För om året började med mycket positivitet. Och sen följde bort mycket. Sen åkte till Spanien. Det var proaktivt. Så märker jag ju nu, jag känner ju nu då att i slutet av det här året
så är det en liknande anda som jag kände i början 2020 faktiskt. Jag vet inte heller vad det beror på, om det är, tänk man pandemin, liksom, finns ju vaccin och det är något som sipprar igenom, alltså folk blir mer positivt inställda, och det färgar av sig kanske. För det som hände nu då i december, bara sista månaden okej. Man önskar att det var tidigare då, men det teamet jag jobbar med inom e-handel expanderar, så nu har vi affärspartners i Texas, Wisconsin, New York, vi har fler på ingång, det händer saker, vi öppnar nya länder. Dessutom, jag kanske inte nämnt det så mycket i podden här då, men jag har ju också online-kurser. Så vi har ju de mindre paketen som mer träning, så här, det är träning och det är plankan, armhävningar och sådär, hur man kan göra det, olika utmaningar under en vecka. Den har plötsligt, eller efter, allting finns ju på plats, men nu i december så har den börjat slå igenom. Så folk har börjat upptäcka det här och signa upp för det här, vilket är jätteroligt då. Och sen har jag ju en annan flaggskeppskurs då, det är så här 21 dagars utmaning. Så varje dag under 21 dagar så får du uppgifter, du får övningar, du lär dig om kost och träning och sol och lek och natur och sömn och stress och hela grejen liksom. Under 21 dagar med video och ljud och allting. Det här gjorde jag för ett år sedan. Nu börjar det trilla in folk liksom, så vi tar del av det här. Det är jätteroligt. Det är kombo med e-handling som byggs där. Så det ger mig en bra känsla liksom för 2021 då. Så målen. Alltså jag tror att bara du vet fortsätta så här ett steg i taget. Jag har ju mål givetvis. Det ska ju vara Ironman 2021. Jag har planer på att cykla till Spanien, till vårt hus där nere. Hur? Jag har ingen aning, för cykeln är där nere. Jag ska ju cykla härifrån. Då är mountainbike. Vad gnäller du av? Jag får åka över Alperna, inga problem. Och vad hade jag med? Jo, Four Desert Races är fortfarande med sådär. Alltid har vi uppskjutet då. Så den är också på kartan liksom. Annars är det ju optimal fysiologi, styrka och uthållighet. Så det är lite mina planer, övergripande. En hel del kanske. Hur ser det ut för dig, Jan-Andreas? Ja, nej, men jag har ju fått göra en rebranding här. Rebrand. Det gjorde det illa vi. Eftersom jag blivit peppare och de här bitarna och hoppat på musikbranschen också. Så att jag har ju fått verkligen ändra om hela mitt mindset. Eller ändra om, jag har öppnat upp. Har jag gjort. Jag har öppnat upp för mer möjligheter. För det är ju som sagt, det är under pandemier, kriser som det gäller att vara nytänkande, nyskapande. Våga ta möjligheter. Våga utsätta dig för de här sakerna, som till exempel de mina peppvideos, alltså det, folk skrattar ju i början liksom, och men jag har ju fått en cred utav vissa människor liksom. 200 peppvideos, det säger ju sig sitt egna språk så att säga. Men, och det jag menar är ju faktiskt att man, när man vågar göra någonting, så medföljer det alltid en risk, oavsett om du vågar bryta en ny bana, vara revolutionerande, det spelar ingen roll vad det är du vill göra i ditt liv. Ska du börja med en ny vana, då är det jobbigt i början. Du behöver du utsätta dig för det här. Så är det. Och alla gillar inte det man gör. Alla kommer inte gilla att, om man vill börja med någonting, alla kommer inte tycka om det. Så är det. Så att jag fick göra en rebranding, göra om hemsidan, gjorde min egna logga här nu också. Så att det är kul liksom att finslipa på det man har påbörjat och fortsätta i den fina takten som man gör. Så nu kommer det ut en ny låt också nu här i den här månaden liksom. Upp ur askan heter den. Så den får du lyssna på Spotify när den kommer ut liksom. Och den har ju också en annan genre, eftersom vi pratade om musik innan då. Så den här har ju en annan genre då. Så får man lyssna på den. Ja. Det är några duktiga artister med där också. Så, och det gäller ju att vara öppen liksom. Vad är det man vill liksom? Och, så att jag lyckades även med det. Jag fick ju, jag gjorde, skapa en ny, vad heter det, föreläsning gjorde jag. Jag har ju två andra föreläsningar, men jag skapade en helt ny om motivation. Fick en fråga om en skola som ville jag skulle göra en föreläsning om motivation. Och då gjorde jag det digital sådan. Så är man intresserad av digitala föreläsningar och motivation, så kan man alltid kontakta mig också. Liksom det, så det, jag har skapat en helt ny angående motivation. Vad det är man ska tänka på för att man ska få bibehålla sin motivation, strategier och framförallt definiera vad är ens mål. Som mitt 2021, jag ska fortsätta med det jag gör. Fortsätta gå all in med min livssyftecoachning som jag gör och coacha klienter. Jobba med min pepp som jag gör. Jobba med de låtarna jag gör. Och sen fortsätta med mina föreläsningar.
Och sen dyker det säkert upp andra samarbeten också. Jag blir ju ambassadör också nu. Mm. Blir jag ju för en förening i Göteborg. Den har ju Nordens största kampsportcenter. Du har ju tränat där. Ja, det har jag gjort. Kolla in läget. Ja, så det är en helt fantastisk anläggning. De heter Fit for Fight, så jag blir deras ambassadör för 2021. Så det är ett spännande år och jag ser fram emot 2021. Jag har många små projekt och allting kan man inte lyfta här, för att det vissa saker är ute, kan man inte lyfta upp liksom, för att allting hänger inte på en själv alltid i alla mål man ska göra också. Så därför är det så viktigt att ha en plan B, plan C, plan D. För behöver du några till någon viss tjänst och du inte kan göra den tjänsten, eller du kanske behöver någons kompetens som inte du besitter, då gäller det, okej, den personen kanske har corona, till exempel som min producent. Han har corona liksom, och ja, då fick jag hitta en plan B, plan C. Då hittade jag en annan producent och då blev det den här låten liksom, Upp ur askan. Då hade jag en plan B, en plan C. Ja då. Han hamnade i corona, jag har inte hört av honom än. Nej. Så det gäller hela tiden att vara kreativ, öppensinnig, och se när kommer det en möjlighet som följer den själv liksom. Jag har ju två tankar här då, eller som vi jobbar med båda två så här. En är ju att det gäller ju att alltså vi har ju jobbat ett rätt länge då. Vi har ju jobbat mer än den perioden vi har haft en podd här. Liksom lång tid tillbaka, personlig utveckling och så. Och mycket av det, den tiden vi har investerat i det vi tror på, har ju inte varit att man har fått något tillbaka egentligen liksom. Utan vi har ju på något sätt i blindo nästan. För det enda vi har haft är ju kanske då visionen och målet att vi vill skapa någonting. Yep. Eller hur? Jajamän. Men vi har inte fått så här, ja men dag 5 liksom. Ja, men nu får du betalt här för att du har gjort ditt jobb. Det funkar ju inte så, utan det är ju en långsiktig tidsinvestering för att skapa någonting som man tror på. Eller hur? Och sen förhoppningsvis så får man någon payoff. Men vi vet ju inte från början om det kommer vara det. Och där ligger ju, så man ska kalla det, risken då kanske eller någonting. Vi vet ju inte om det blir payoff. Men i alla fall jag har ju känt att det finns ju helt bara en väg att gå. Va? Och det är ju att skapa det här liksom. Mm. Steg för steg. Vi vet ju inte hur lång tid det tar, va? Nej. Och det är som, alltså jag är ju över 40 år. Och jag ändrar bana ganska sent. Mm. Och det har gått väldigt bra. Ja. Redan när jag gick all in första året har gått otroligt bra. Ja. Men varför har det gått bra? Det är det man ska titta på. Varför får man framsteg i det man gör? Det här är jätteviktigt att tänka på. Varför lyckas man med vissa saker i sitt liv? Det är för att du har ett momentum. Du har en strategi. Du har en plan. Och du har kontinuitet. Mm. Det är så viktigt med kontinuiteten. Den är så viktig. Det spelar ingen roll vad det är du ska göra. Du behöver ha kontinuitet. Du behöver ha disciplin. Du behöver ha självdisciplin. Mm. Det finns en anledning till att jag har gått till gymmet 4.30. Jag var där i morse 4.30. Finns en anledning till att jag är på gymmet 4.30. Ja. Det är viktigt. Det är viktigt att hitta sin kontinuitet och sitt momentum. Och vet man inte vad det är man vill, nej, men sätt dig ner, reflektera, analysera. Ta hjälp av dem som kan hjälpa till. Som en proffscoach som jag eller Erik eller någon annan mentor, vad som helst, som ställer de här viktiga frågorna som får dig att tänka till och som får dig att känna efter. Jag har använt coach, jag har gått på meditation, yoga, Wim Hof, kallbad, skogspromenad, alltså allt det där. Ingenting kommer gratis, och när folk frågar, lever du på det? Kan du leva på det? Ja. Och du har säkert också fått den frågan. Ja. Du vet, ja. Vad är att leva på någonting? Vad har du för utgifter? Vad spenderar du? Vad inhandlar du? Alltså det här är väldigt intressanta frågor. För vad är referenspunkten? Kan du leva på det? Absolut, alla dagar i veckan kan jag leva på det jag gör. Men vad är referenspunkten? Om du lever på 10 000 i månaden och jag lever på 20 000 kronor i månaden. Mm. Eller om jag lever på 1000 kronor i månaden. Mm. Det är ju min referenspunkt. Vad är det jag använder mig av resurserna? Det är ju helt sant. Och ofta, jag tolkar ofta, jag får ju den här frågan, jag har ju fått den ofta så. Och då har jag ju kunnat, eller jag har ju sagt nej oftast då liksom. För jag har ju inte kommit dit än innan så här. Jag har ju inte varit på den nivån. Jag tänker, ja men utgifterna och hyra och grejer liksom. Mm. Det är ju inte motsvarat den inkomst jag haft i tidigare jobb. Och i och med att jag då kanske säger nej eller inte ännu, då tolkar jag det i alla fall. Eller jag tror att det är så att den som ställer den frågan får det bekräftat att det inte går. Och då är det ingen idé kanske. Mm. Är du med? Att det blir någon slags
negativ spiral där. Ja, men då går det ju inte. Det är tufft, det tar lång tid och sådär. Kanske, ja, men vadå då liksom? Det, ja, det kanske är tufft att bygga sin grej, men det är väl det som är poängen. Det är lätt, har väl alla bara gått ut och byggt grejer liksom. Ja. Alltså det tar ju tid. Och det är som du säger, du måste ju sitta ner. Alltså stopp liksom. Sätt dig ner, fundera, meditera, liksom, reflektera. Vad är det som kommer upp då? Det kanske inte tar en dag. För mig tog det kanske 10 år liksom. Vi har ju gjort massa grejer innan, som du berättade vad som hänt innan. Men jag har ju varit ute och rest och bott utomlands och så här. Jag blev ju inte entreprenör, det blev jag 2016. Mm. Fram till dess gjorde jag något helt annat. Då kan man ju tänka sig, ja, men då är du framme hela problemet fram till 2016. Som, jaha, jag ska göra det här. Aha. Och sen, men vad är det jag ska göra då? Ah, okay. Och då är det ju som du varit inne på här då, John Andreas, att man har en väg, okej, jag öppnar den här dörren. Bakom den dörren finns ju inte en annan dörr med en annan möjlighet, utan det finns ju 3 dörrar. Och så öppnar du den dörren, och bakom den finns det ju 8 dörrar då kanske. Mm. Så det är ju som en labyrint, du vet ju aldrig riktigt var du kommer hamna, men du har ju en vision och ett mål om vart du är på väg. Men du tar att öppna den där dörren. Nästa steg liksom, nästa steg, nästa steg. Men det kan ju vara som en labyrint, va? Så vet man då inte vart man är på väg och har tydlig vision, tydlighet, kan det vara väldigt svårt att välja rätt dörr då. Ja, och det är ju därför jag är livssyftecoach. Nummer rätt. Vi hjälper till att öppna dörrar, kan man säga. Ja, det är ju den viktigaste essensen i mitt liv, är ju att jag vet ju vem jag är. Mm. Och jag vet ju vad det är jag har att bidra med. Jag vet ju. Men att jag kunde lista ut att mitt 2020 skulle bli så här, helt omöjligt. Men jag gick all in. Mm. Den är viktig. Gå all in. Våga gå all in. Men går du inte all in, förbered dig. Med följa dina drömmar. Eftersom det här i podden levde i drömliv. Börja följa dina drömmar. Och sen när du känner dig helt redo. Att du har byggt upp de resurser och de verktygen du behöver för att kunna gå all in. Då går du all in. Då är det ingen snack. Då klipper du navelsträngen, bränner broarna. Och så tar du de stegen du vill göra mot din dröm. Jag har en fråga. Ja? Vad betyder det att gå all in då? All in? Ja, vad är det? Vad gör man då? För mig betyder det all in. Det är att jag lever det livet jag vill leva. Och gör de sakerna jag vill göra. Och få de resultaten som jag vill få. Ja. Jag jobbar mot de målen. Ja. Det betyder att jag säger nej till saker som inte är i linje med det jag vill göra. Mm. Mm. Till exempel, om någon säger till mig, ska vi gå och resa? Ska vi åka till Thailand och resa? Då är min första fråga så här, okej, varför ska vi åka till Thailand och resa? Ja, men du vet, att hänga på stranden och sola och dricka. Sola har det gött. Sola har det gött. Dricka singa och så. Ja, jag hade tackat nej. Jag har tackat nej till en sån resa. Till Florida. Florida är fint. Alltså, jag har aldrig varit i USA. Jag fick den här. Och det var precis innan jag gick all in i mitt. Det var precis innan pandemin. Det var på sommaren där. Ja. Jag tackade nej för att jag jobbade mot mina mål. Mm. Jag fick hela resan betald. All inclusive, mat, allting i en och en halv vecka tror jag det var. All inclusive, jag tackar nej för att mina mål är högre än en Florida-resa. För där hade inte jag kunnat fortsätta med mina mål i den bemärkelsen. Leva det livet jag vill leva. Och det är det som händer också i livet, att vi får många möjligheter som kan vilseleda oss hela tiden. Som, ja, men den här resan är så rolig. Eller du får de här materiella tillgångarna där. Som duperar oss ifrån det egentligen det vi vill göra. Och det är ju det som är så intressant. När du har ditt livssyfte, när du har dina mål och du är väl förankrad, så är det lättare att säga nej till det och säga ja till ditt liv och till dina drömmar. Och det var det jag gjorde 2020. Jag vet du vad jag tänker då? Jättefint uttryck, Jonna. Du är som en poet här. Men det är lite som att gå till valfri stormarknad och du har alltså här, nyttiga näringsämnen och grönsaker och sådär. Och så kommer du till den sista, precis innan kassan, så har du hyllmeter med godis där. Det är de här blänkande lockelserna liksom, som Odysseus, de här sirenerna som lockar på dig hela tiden. Alltså det är väldigt, väldigt lätt att fastna för frestelserna. Det är jättelätt. Om man inte träningar då, eller en coach som vi då kanske eller någonting, så det är väldigt, väldigt lätt att hamna där, va? Och då börjar man och små, vad säger man, små tugga på de här grejerna och liksom ta i sig, eller det kan vara annat. Florida-resa. De allra flesta har ju åkt dit. Alla åkte dit utan jag. Ja, alla åkte dit. Alla utan jag. Och jag sa så här till dem också. Lyssna, det här kommer jag ihåg. Ja, och kanske följer med.
Men då måste det finnas med att vi utvecklas som människor på vägen. Ja. Då vill jag att vi anlitar en föreläsare. Och jag gjorde faktiskt så här. Då hade jag en coach också. Min egna coach, Terry Bell. Hon är första certifierade mastercoachen i ICF i världen. Hon var min coach. Och då, eftersom jag var coachad av henne, så frågade jag henne: känner du någon bra föreläsare för oss som vi kan anlita? Där hon kollade upp några och gav mig några namn. Men jag använde inte dem. Jag bara, nej, det är inte rätt. Det kom, bara för att komma dit, bara för att få en föreläsning. Nej, jag ska följa mina mål, mina drömmar. Och det har visat sig att mitt kort var rätt. För mig. Helt korrekt, 100% rätt. Ja. Jag hade inte kunnat förbereda mig på ett bättre sätt för 2020 som kom. Ja. Ja. Alltså, och med tanke på att jag inte ville bli något offentligt överhuvudtaget. Jag ville inte bli känd. Jag kan inte ens gå på stan. Folk känner igen mig. Alltså, sist jag gick in på Gröna Skylten, Systembolaget. Här i Marks kommun. Nej, i Kungsbacka var det faktiskt. Och så säger han i kassan: men det är ju du! Och jag var: kul att du är där! Och jag är här! Och så skrattar vi liksom. Ja, men det händer ju sånt hela tiden. Och det har bara varit positivt. Men jag har ju inte velat vara känd. Liksom. Alltså synas utåt på det sättet. För att jag är ganska tillbakadragen ändå. Fast när man ser mig så ger jag ju väldigt mycket liksom. Så jag vill ha min egen private space liksom. Så jag hade inte kunnat förbereda mig för det som komma skall om jag hade svävat ut och inte behållit min energi och mitt livssyfte att jobba med det. Annars hade det blivit lätt att hoppa på tåg efter tåg efter tåg som kom. För det kom många förfrågningar. Många förfrågningar, alla dess lag kan jag säga. Det har kommit jättemycket. Och jag får tacka nej till jättemycket. Och för att jag inte haft tid, för att jag behövde ha tid för mig själv och för mina klienter. För hade jag hoppat på alla tågen, då får jag ju ännu större exponering. Mm. Och exponeringen innebär mer arbete för mig, jag är ju själv liksom. Ja, men det är nog klokt där, jag håller med. Många jag lyssnar på eller inspireras av, de har ju team. Man jobbar ju med team och det kommer vi också utveckla. Jag har ju också i och för sig team då jag jobbar med inom e-handel och så här. Att man liksom tränar upp andra och duplicerar och så är man ett team, man jobbar ihop, eller om det är inom kanske mer med podd och liknande att man outsourcar vissa saker så man kan ta sig an allt större projekt hela tiden. Man kan inte göra allting själv, och det kan ju vara ett värde för lyssnaren här också givetvis, att hur gör du allting själv och sitter och knatar liksom med varenda liten detalj så här, eller får du också hjälp och support? För jag tror vi behöver det, vi behöver en hävstångseffekt liksom. Vi behöver ha någon då som är duktig kanske på sociala medier eller duktig på vissa säljgrejer någonting för att kunna levela upp, eller ha en coach bara. Alltså det är svårt att tänka en tanke man aldrig har tänkt, men om man är en coach så får man in något annat värde där såklart. Ja. Och kunna levela upp, och jag håller med dig om den berättelsen av Florida-resan också. När jag är ute och rör på mig så är det väldigt svårt att för att tänka tanken att åka till kanske semesterort. Och så. Nu var jag ju Torrevieja då, det är ju semester på det sättet, men mitt syfte med att vara, vad är syftet? Du är inne på syftet. Mitt syfte var ju att cykla, eller hur? Mitt syfte var att cykla och se, kan jag jobba som digital nomad? Och bygga det jag bygger därifrån. Svar ja, och svar ja, båda funkar liksom. Det var ju dag två så hittade jag en cykelklubb, det är därför det blev hundratals mil. Och det var ju helt magiskt att komma iväg ut Spanien, landsbygden, se stora berg liksom. Vi åkte upp till Benidorm i något tillfälle, upp i bergen, 2000 höjdmeter. Vi var ute 5-6 timmar, feta nedförsbackar, bara snurra där 70 km timmar ner. Man vill inte att det ska hända något där, va? Och umgås med de människorna som är likasinnade, det är jätteviktigt. Så jag följde ju det alla gånger i veckan framför att men jag åker till Spanien, ligger på stranden och dricker bira och så här. Det är inget fel med det, men vad är syftet? Så du berättar då, men varje steg jag tar vill jag utvecklas mot någonting, eller för någonting. Så man kommer vidare hela tiden, ett steg i taget. Ja, men jag håller med. Vad tar du med dig av 2020 in i 2021 då? Ja, det är att tro på det jag gör och vara proaktiv. Det är egentligen det enda. Jag har erfarenhet av att sätta stora mål och så här, att alltid liksom kommit dit till målet, men jag har ju tagit mig mot målet. Om jag har Everest i mitt mål, så kanske jag inte nått Everest, men jag har nått till base camp eller camp 4 eller något sånt där. Ja. Exakt. Så tidsaspekten där, det vet vi inte liksom. När det hände, va? Men
Men vara proaktiva. Ett steg framför andra, liksom en känga framför den andra kängan. Ta fram dina grejer, förbered dig så du kan göra liksom. Skaffa din ryggsäck och skaffa din mountainbike och dina stegjärn och din isyxa liksom. Du behöver de här grejerna för att ta dig framåt. Exakt hur lång tid det tar, det vet vi inte. Det vet ingen. Men det kommer. Det kommer gå i mål. Vad tar du med dig från 2020 in till 2021? Har du en grej som är the thing? En grej som jag tar med mig. Och vad jag tar med mig in i 2021 från 2020, det är att fortsätta vara kreativ och produktiv och ha kontinuitet i det jag gör. Exakt. Och fortsätta tro på min vision, på det jag vill göra, på att jag vill hjälpa människor. Och vill att de ska lyftas och de ska må bra. De ska få god självförtroende, självkänsla. Och lyckas med sina mål. Det är egentligen det som jag tar med mig in. Att fortsätta på det spåret som jag har gjort. Och givetvis utveckla det så att det blir ännu mer förfinat och ännu bättre. Det är det som är viktigt hela tiden, att titta på. Vad kan man förfina? Vad kan man optimera sitt liv? Och det tittar jag på dagligen. Liksom. Därför jag gjorde en rebranding nu. Liksom. Med hela hemsidan, gjort om den. Fått med nyttigare info, kunskaper, allting in där. Men vad har du för tips till lyssnarna då? För det är ju nyår här, nyårslöftet. Det är kanske många som har avgett ett nyårslöfte här nu. Har du avgett ett nyårslöfte? Nej. Jag läste det i GP här nu. Bara, nyårslöften håller, stod det. Det slog en sån här artikel i GP. Vet 55% håller. Ja, 55, jag vet inte, är det bra eller? Jag vet. Det är ju det är 55%. Men jag bara, alltså läste jag lite, jag läste delar av, men då om man har stödjad omgivning och så här, så håller det. Ja, men det ger jag ju liksom, det låter ju vettigt. Jag har ju brukat göra nyårslöften, men det jag jobbar på nu, det är att ändra mitt beteende i vissa olika sammanhang då. Så nu vill jag ha en bättre morgonrutin, och jag ärligt har slöat till det där ett tag. Jag har liksom hamnat i någon slags fas, jag har vaknat och så gått ner, tagit en stark kopp kaffe, tagit min GP och börjat plöja igenom den. Och sen jag bara, satt mig vid datorn och bara jobba så här. En period. Men nej, det är inte bra, för jag har haft bra, schyssta morgonrutiner innan då. Så nu istället så har jag ju börjat switcha om det där. Så nu går jag upp, kör 10 minuter träning, styrketräning, lite stretch. Och sen är det en kopp decaf just nu, en period. Och sen tittar jag på mina mål. Och sen är det Wim Hof andningsövningar. Sen kan jag jobba då. För jag vill få in något annat där. Och grejen är att jag ska köra det i 60 dagar. För jag vill ha in beteendet. Eller hur? Jag vill ha in beteendet. För i början är det allt som allt annat. Det är en liten röst som säger, nej, men du är lite trött. Det ska inte jag gå till gymmet. Du ska inte göra det här. Du ska sitta kvar. Du ligger i sängen. Alltså det funkar inte liksom. Man kan inte, den kommer vara där. Ibland är den som en orkan. Ibland är den bara lite röst. Ibland finns den inte. Men den är ofta där va. Jag tror det är det som hindrar oss ofta. Så den är där, men det skiter jag. Utan jag kör min morgonrutin här. Ska köra 60 dagar. Och sen utvärderar det då. Och sen växla upp, fixa till. Och det ska jag göra 2021. Men jag tänker att det jag vill få fram här för dig som lyssnar också. Det är att du kan ju ta något beteende, någonting du vill åstadkomma. Du lägger in det i din vardag. Och du gör det steg för steg. Det är det vi pratar om här också. För att få det resultatet du vill ha. Mm. Så. Så det bidrar jag med. Vad bra! Jag kommer knappt oss frågor. Jag frågade, vad har du för tips till lyssnarna? Ja, men det var ju ett jättebra tips. Så tänk att dina vanor är som ett beteende. Mm. Ändra ett beteende för andra resultat. Så. Men du måste ju fortfarande sätta dig ner och fundera på hur du vill. Mm. Så. Har du själv något så här tips? Ja, det har jag ju. Eller, absolut. Mitt tips till dig är, har du ingen stödjande omgivning, för det var det du sa, det är viktigt att ha en stödjande omgivning. Då gäller det att skapa stödjande omgivning. Och hur gör man det? Det gäller ju att säga nej till det du inte vill ha i ditt liv och säga ja till det du vill ha. Så hitta personer som stöttar dig. Till exempel en coach kan stötta dig till att lyckas med ditt nyårslöfte, dina mål. Men det är ju så här också, det ska man ju veta. När man lägger till en ny vana, då är det någonting annat du behöver ta bort. För du har bara 24 timmar. Du har bara 24 timmar. Och det gäller att investera sina 24 timmar väl. Att
sitta på. Vad är det jag ska ha? Vad är det jag vill ha ut? För man vill ju ha mest valuta för det man lägger in. Det är ju det man vill ha. Man vill må bra. Alla vill vara fria, ha ekonomisk oberoende och ha kärlek i alla dess former. Så titta på ditt liv. Vad vill du optimera? Sök den hjälpen som finns. Ta de råden som finns och skaffa dig en stöttande omgivning. Världsklass. Bra. Så jag tänker att vi börjar runda av. Tror jag i alla fall. Precis! Bam! Ha det gött så länge. Ha det fantastiskt. Ses vi i nästa podcastavsnitt. Ha det grymt. Var magiskt. Hej. Ännu ett fantastiskt avsnitt. Tack till dig för att du har lyssnat på vår podcast. Det vore magiskt om du vill lämna en positiv recension på podden, exempelvis Apple Podcast eller den plattform som du har valt. Så att fler kommer kunna upptäcka podden och det värde vi bidrar med, så att vi kan hjälpa fler att uppnå sina drömliv. Tack från oss, ha en magisk dag!